Viktor, kvällmatch mot Leksand, nykomlingar i SHL. Vad förväntar du dig av dem? Jag har faktiskt inte fokuserat så mycket på just Leksand, utan den här tiden på året så är det mycket vad vi ska göra och komma ihop som lag, vi själva där ute. Så ärligt talat har jag faktiskt inte fokuserat så mycket på just Leksand. Nu då upp till Strömstad, två matcher på 3 dagar, liknar lite mer SHL i tempo, vad säger du om det? Ja, nej, men det ska bli jättekul. Dels att få spela mot bra motstånd och sen komma iväg med gruppen och vara borta några dagar tillsammans och få ihop gruppen. Det ska bli jättekul. Om vi ska prata lite om backsidan, hur tycker du att ni har kommit samman? Jättebra. De nya killarna har kommit in jättebra. Vi är en bra grupp i gruppen. Så det känns jättebra. Hittills av det som har spelats och tränats, vem känner du dig mest bekväm att spela med? Jag gillar ju Moverare. Vi trivs ihop och det känns bra med honom. Bra, lycka till ikväll. Tack så mycket.